Hej och välkomna tillbaks. Idag tänkte jag att vi skulle kolla på min första radiostyrda bil som jag fick någon gång i början på 80-talet. Den är 6-hjulsdriven, en offroad bil och den kommer ifrån Japan. Vi får ta och öppna och kolla hur det ser ut då. Den är i väldigt gott skick för att vara så gammal och väl använd. Så jag hade tänkt att jag skulle smörja upp den och kolla över den så att den är i gott skick. Så jag kan ut och köra lite med.